det är mord på Sveavägen. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Jag är alltså en dråpare, men jag är ingen mördare. Det här attentatet är ett attentat utav en professionell mördare. Så blir jag skjuten över ryggen och samtidigt ser jag att Olof redan är nedskjuten. Hörde de säga att det är Palme som är skjuten? Dessa satans mördare ska hålla på. Hur går det med den här kommande överlevan? Nej. Olof Palme. 37. Vad sa? Palme. Jo. Olof Palme. Ja, det är sant. Det är sant? Ja. Vår statsminister. Välkommen till tredje delen av den här podden om Palmemordet. Rolf Stengård, Jan Mosander, ni är journalister som bevakade mordutredningen för bland annat Sveriges Radio. Ni är med idag också. Hej. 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 Ni kommer ihåg att vi har pratat om PKK-spåret och Ebbe Carlsson-affären. Nu är vi framme vid hösten 1988. Och den här utredningen är ju gigantisk redan nu. Och vid den här tiden så börjar man allt oftare inom polisspaningsledningen prata om grandmannen. Och han verkar bli allt viktigare. Jag kommer ihåg därifrån när jag var liten att man pratade om grandmannen på radio och tv. Och så. Vad stod det där grandmannen för? Det hördes ju många vittnen ifrån biografen som makarna Palme besökte, Grandi i Stockholm. Det var flera av dem som sa att det fanns en person stående utanför biografen och tittade in mot foajén. Och där skulle bland annat ha skett när filmen var slut och biobesökarna började gå ut ur salongen. Då stod han där utanför och sträckte på sig och tittade in. Polisen efterlyser nu en eller möjligen två personer som befunnit sig i närheten av biografen Grand den kvällen då Olof Palme mördades. Flera vittnen har uppgett att de efterlysta har uppträtt egendomligt och visat intresse för paret Palme som just kom ut från biografen. Flera gånger har den nya spaningsledningen förklarat att det nu gäller att börja om från Sveavägen och både leta efter nya vittnesmål och göra om förhören med vissa intressanta personer. Det arbetet är alltså i full gång och det är ett par intressanta detaljer som gör att polisen nu publicerar en efterlysning via massmedia. Och det var flera av de här vittnarna som hade ungefär samma beskrivning av honom. Han hade mörka ögon och stickande blick och bulliga kindknoter och så vidare. Det här är nu första gången på mycket lång tid som uppgifter från Palmeutredningen handlar om jakten på Olof Palmes mördare. Det är också första gången på länge som polisen vänder sig direkt till allmänheten och ber om hjälp. Själva grannmannen blev naturligtvis för polisen väldigt intressant med tanke på de här vittnesuppgifterna som hade lämnats långt tidigare naturligtvis, men det var ju ingen, de hade ju inte bearbetats på det sättet. Och man hade aldrig fått klarhet vem den där personen var utanför bion? Nej, eller? Det visste man inte. Polisen arbetar nu efter en ny teori i jakten på Olof Palmes mördare. Mördaren väntade utanför biografen Grand. Spaningsledaren Ulf Karlsson. Vi har ju fått in uppgifter under utredningens gång som visar att utanför grannbiografen fanns en man dels före den föreställning som makarna Palme bevistade, dels under själva föreställningen. Vi har också fått uppgifter som tyder på att en man har följt makarna Palme när de lämnade biografen och gick Sveavägen framåt Tunnelgatan. Och vi har skäl att tro att det kan vara samma man som återkommer där. Vid den tiden visste inte jag vad som pågick i spaningarna. Inte förrän jag fick besked om att man hade gripit en person. Ska vi lyssna på det? 14 december 1988 lät det så här i radion. Vi börjar med uppgifterna om att en 41-årig man idag delgivits misstanke om att ha mördat Olof Palme. Mannen har förhörts av polis hela dagen. Vid 9-tiden i morse hämtades den 41-årige mannen i sin bostad i Sollentuna utanför Stockholm. Samtidigt gjorde polisen en husrannsakan hos mannen. Under hela dagen har sedan mannen suttit i förhör hos polisen och ikväll måste polisen besluta om mannen ska anhållas eller inte.
Varken åklagare eller polis vill säga på vilka grunder som mannen är misstänkt för mordet på Olof Palme. Men enligt uppgifter så vill polisen bland annat klarlägga om det är frågan om den så kallade grandmannen, det vill säga den man som sågs utanför biografen Grand på Sveavägen som makarna Palme besökte före mordet. Det är ett av skälen till att vittnen kallas till en konfrontation med mannen i polishuset. En annan detalj som gjort polisen intresserad är att mannen var på en restaurang nära mordplatsen under mordkvällen. Detta har mannen medgivit, men uppgiften om när han lämnade restaurangen stämmer inte med vittnesuppgifter. Dessutom har mannen en ryckig, haltande gång, något som vittnen beskrivit att Olof Palmes mördare också hade. Det här är alltså samma dag. Vad mycket man verkar veta om honom redan. Ja, det är möjligt att man gav den här typen av signalementsuppgifter till media då. Det var ett tag sedan så jag kommer inte riktigt ihåg. Enligt andra källor som Ekot har talat med var statsminister Olof Palmes hustru Lisbeth Palme under gårdagen i kontakt med polisen. Det skulle kunna tyda på att Lisbeth Palme, den enda som med säkerhet har sett mördarens ansikte, har konfronterats med den misstänkte mannen. Vi fick ju riktigt klart för oss som det var i samband med häktningsförhandlingen sen. Och den där häktningsförhandlingen hölls i en stor sal i polishuset. Det var ju mängder med åhörare där naturligtvis i samband med den. Och jag kommer ihåg honom, jag tror han satt där framme med ryggen mot åhörarna och en filt runt huvudet. I en och en halv timme pågick häktningsförhandlingarna idag. Sen kom chefsrådman Mikael af Geijerstam och läste upp sitt beslut. Ja, då har tingsrätten kommit fram till följande beslut. Är på sannolika skäl misstänkt för mord. För brottet är inte föreskrivet lindigare straff än 2 år. Och det är inte uppenbart att skäl till häktning saknas. Den bild som hittills getts i massmedia framförallt av den misstänkte 41-åringen som har häktats idag, det har ju bland annat varit att hans signalement skulle stämma in på den så kallade grandmannen som var i närheten av mordplatsen på mordkvällen, och hans alibi skulle alltså svikta. Talar allt emot honom nu, Anders Sundqvist? Nej, det gör det inte, men det är naturligtvis mycket svårt att säga vad som skulle tala för honom i det här läget när det inte är känt vilka de sannolika skäl är som gör att åklagarna misstänker honom. Men en sak som man kan fråga sig, det är ju naturligtvis om den här mannen som är en så kallad utslagen och umgås i det så kallade A-laget verkligen skulle kunna tiga i 3 år om han hade utfört det här mordet. Och om man i så fall hade berättat det så skulle väl knappast hans vänner hålla tyst om det när det finns en belöning på 50 miljoner utfäst. Ja, grannmannen visar ju sig sen stå för Krista Pettersson. En person i, vad ska man säga, samhällets utkanter. En gång i tiden hade han en tanke på att bli skådespelare, men han var ju småtjuv och var dömd för diverse brott. Han var alkoholiserad, använde droger. Strax före jul 1971 så hade han dömts för dråp. Han hade bara utan något egentligt motiv i något anfall huggit ner en nordafrikan mitt inne i stan med en bajonett. Och för det så hade han blivit dömd till sluten psykiatrisk vård. Han var känd då i trakten där i Sollentuna centrum. Fanns han ju då, hade lite utslagna kamrater där och folk kände till honom helt enkelt. Och vad hade polisen på honom som man visste då? Framförallt hade man, nu kommer jag inte ihåg när Lisbeth Palme fick se konfrontationsvideon här, men samma dag. Det var samma dag som han greps. Så framförallt så hade man ju hennes tvärsäkra utpekande av den här personen som varande den som sköt Olof Palme. Och sen hade han hade ju själv medgett att han hade varit på den här spelklubben Oxen då. Mm. Samma kväll och samma natt. Men han hävdade ju att han hade gått tidigare därifrån, så att det skulle då inte passa in i polisens tidsschema. Och sen hade han tagit sig ner till centralen och försvunnit då mot Sollentuna
på ett pendeltåg och somnade på tåget och hade hamnat i Märsta och sen då varit tvungen att ta nästa tåg tillbaks till Sollentuna. Och där hemma hos honom så det var, blev ju aldrig, tycker jag, ordentligt utrett. Det fanns ju någon av hans kamrater som var påverkad av det ena eller det andra, som hade gett då vissa tidsuppgifter kring Petterssons ankomst. Och det var rätt suddigt. Ja, misstankarna mot den 41-årige man som sitter häktad för mordet på Olof Palme har stärkts ytterligare. Två nya vittnen har känt igen honom från mordkvällen. Det avslöjade åklagarna idag när mannen omhäktades vid Stockholms tingsrätt. Ett vittne, en bekant till 41-åringen, uppger sig ha sett mannen utanför biografen Grand någon gång mellan klockan 23 och 23.15 på mordkvällen. Ett annat vittne säger sig vara helt säker på att det var 41-åringen som följde efter paret Palme på Sveavägen efter filmens slut. Tillsammans med de tidigare vittnesmålen har därför misstanken om att mannen verkligen befunnit sig på de aktuella platserna i anslutning till mordplatsen stärks väsentligt. Mannen själv hävdar att han under hela mordkvällen befann sig på spelklubben Oxen några kvarter från mordplatsen. Men de uppgifterna tror inte polis och åklagare på. Det här spelklubben Oxen var någonting som jag kommer ihåg från den där tiden man pratade om. Vad var Oxen för något, Rolf? Oxen var en spelklubb som, så vitt jag minns, inte hade något tillstånd för att vara en spelklubb. Det var en svart klubb dit många av Christer Pettersson och hans vänner samlades, och andra också naturligtvis. Gästerna där var företrädesvis missbrukare och så vidare. Och där brukade också en annan man hålla till som försåg Christer med amfetamin. Och Christer har förklarat att det var därför han överhuvudtaget besökte Oxen, för att han skulle få en ny dos amfetamin. I vår båt sjunger vi en blå båtslåt. Gösta Linderholm, ja, och blåa vågor i Efter tre. Här finns Anders Helin och här finns Jörgen Almblad. Och vi talar alltså om 42-åringen. Vad blir det för sorts relation som utvecklas mellan er och 42-åringen? Är ni vän och fiende, eller är ni två parter som liksom gör sitt jobb, eller blir ni som gamla bekanta efter så lång tid? Jag kan väl säga att det råder väl en neutralitet oss emellan. Vi har inte några närmare intima relationer med varandra. Det finns ingen vänskap, men det finns ett korrekt uppträdande och neutralt uppträdande från bägge sidor, det kan jag säga. Jag vill alltså uppmana mig... Vad har jag för motiv att mörda Palme? Tala om det för mig. Tala om det här, eller gör det nu, Helin. Varför skulle jag mörda Palme? Tala om det. Igår kväll sände TV2s Rapport ett avsnitt ur polisförhören med den 42-årige man som åtalats för mordet på Olof Palme. Avsnittet vi ska höra nu är hämtat från ett förhör den 14 mars då 42-åringen konfronterats med hela den samlade bevisningen mot honom. Förhörsledaren frågar varför flera personer som åberopats som vittnen av 42-åringen inte kan bekräfta att han befann sig på spelklubben Oxen på mordkvällen. Har du någon som helst förklaring till varför de här personerna som du åberopar inte har möjlighet att styrka dina uppgifter? Jag vet inte, du kanske tar för mycket amfetamin, vad vet jag? Kanske är slut i hjärnan, vad fan vet jag? Du har ingen annan förklaring? Nej, jag har inte fattig. Förhörsledaren frågar sedan om när mannen egentligen lämnade spelklubben och om han inte ljuger när han hävdar att han somnat på pendeltåget på vägen hem. Det är inte så. Han måste blanda ihop några andra kvällar i så fall. Har han fel? Han har fel. Jag åkte med tummen i pendeltåget in och jag åkte samma väg tillbaka. Alltså. Det är ju en evig olycka att jag var där inne i den där förbannade kvällen. Ja. Kunde jag ha kommit kvällen före eller kvällen efteråt för mig? Är det inte som så att du hittar på det med att du somnar på tåget? Är det riktigt? Jag har avslutats. Jag tycker att det är driva hållet. Jag har inte möjlighet. Förhöret fortsätter. Jag frågar dig, är du alldeles säker på att du somnade på tåget yes. Den här kvällen? Sure baby, yes. Nej, jag tror att det är han. Du tror det? Ja, jag tror det. Varför tror du det? Han verkar läbbig. Det är klart att
innerst inne önskar man ju att en person så att säga verkligen blir skyldig som har gjort det. Så att innerst inne önskar jag att det är riktigt att han är skyldig. Ja, jag tycker det är konstigt att det inte har kommit fram förr om det är den här. Nej, det ligger någon skickligare bakom. Jag tror jag. Jag tror inte det är han. Nej, jag tror inte heller han. Jag tror han är utvald som syndabock för att han har en lämplig bakgrund. Att polisen skyddar någon annan eller? Nej, inte nödvändigtvis skydda någon annan, men att de har ingen annan misstänkt, va? Så att för att kunna lägga ner den här undersökningen så måste de utse någon, för att det börjar bli för dyrt. När ni bevakar det här, hur mycket visste ni om vad polisen hade samlat ihop mot Christer Pettersson? Jag tror att vi visste att det fanns vittnen som hade pekat ut honom. Dels utanför Grand och dels att Lisbeth Palme hade pekat ut honom. De vittnesuppgifterna kunde vi naturligtvis inte värdera då, vilken tillförlitlighet de hade. Men under förundersökningen, då var det sekretess på vad polisen gjorde. Ni hade inte insyn om det fanns någonting mer som man hade på... Nej, det visste vi inte. Det var alltså, det var rätt spritt och kom ut någon enstaka uppgift. Men vi fick ju inte se detaljerna förrän åtalet kom. Imorgon vid lunchtid åtalas en 42-årig svensk man som misstänks vara ensam gärningsman till mordet på statsminister Olof Palme. Chefsåklagare Anders Helin förbereder sig nu för sitt livs mest uppmärksammade rättegång. Och då frågar man sig vilket Anders Helins starkaste bevis är mot 42-åringen. Det är det faktum att han har observerats här nere i kvarteren och faktiskt blivit utpekad av flera personer. Det är väl i huvudsak det. Är det det som är dina starkaste bevis mot honom? Ja, det kan man väl säga. Vad är det som talar för att han är oskyldig då? Ja, det får du fråga försvararen om. Vilket motiv hade den här mannen då för att mörda landets statsminister? Något motiv vill jag inte uttala mig om. Det här med ett motiv, det är ju ingenting som åklagaren ska behöva styrka. Den 29 maj 1989 åtalades Christer Pettersson vid Stockholms tingsrätt, där förundersökningsprotokollet var på nästan 4000 sidor. Och det är då det ska avslöjas första gången vad polis och åklagare egentligen har samlat ihop i sitt case mot Christer Pettersson. Men det ska vi återkomma till imorgon i nästa avsnitt. Så att jag tackar Jan Mossander och Rolf Stengård för idag. Tack. Tack. Hej.